Herman är i säkerhet tack vare Lindomet i år. Det händer mycket just nu. Någon planerar att förstöra för Jovik och den ruggiga Mr. Sands och företaget Dark Horde tycks vara inblandade. Vad är det egentligen som pågår i Jovik? Och vilken roll spelar Linda och de andra flickorna i dessa händelser? Och vilken är hemligheten med Meteor? Om inte svaren så kanske åtminstone några ledtrådar finns hos de andra flickorna och Herman. Här ser vi lille Fripp som vi inte har fått träffa än. Kanske vi får göra det nu då? Där har vi Herman. Hej Linda. Lite sent för en ridtur är det inte. Det börjar bli mörkt. Herman, du måste gömma dig. Du är illa ute. Mr. Sands män är ute efter dig. Vad i hela världen pratar om? Jag hinner inte förklara. Tro mig, du är i stor fara och vi måste hitta ett gömställe åt dig nu med detsamma. Okej. Lugna ner lite bara. Om vi går in i stallet och låser portarna, om det får dig att känna dig bättre. Men du måste förklara vad det är som pågår. Hallå där, vad är det? Det är någon vid grinden. Var det Lisa? Jag klarade det. Mr. Sands bil är precis bakom oss. Okej, flickor, vi går till stallet. Sen vill jag ha en förklaring. Sådär, nu får du inte tag på oss. Jag har låst portarna. Nå, vad är det nu för massa prat om Mr. Sands och hans män? Det är svårt att förklara, det är så konstigt. Vi kan prata med våra hästar på något underligt vis. Linda ser märkta syner om framtiden och jag kan bota hästar. Och Mr. Sands står i fronten för några män som är skadade oss. Och Jorvik, vad är det som händer? Ja, alltså vi upptäckte grejer på Pine Hill. Mr. Sands och hans män var där. De pratade om en bomb och en katastrof som kommer inträffa i Jorvik imorgon. Lugna ner er, flickor, ni har rätt. Märkliga saker på gång. Jag var inte helt säker, men allt tyder på det. Ni är två utav de utvalda. Två av våra fyra hjältinnor. Ödesryttarna. Va? Vad pratar de om? Jag ska berätta. Om profetien, om ödesryttarna för er. Jag tror inte på magi, men det är något alldeles speciellt med er och era vänner, Alex och Ann. Enligt profetien så döljer vår lilla ö uråldriga, förskräckliga hemligheter. Min farfar berättade för mig att märkliga saker ägt rum i Jorvik. Vart hundrade år. Nu verkar det ha börjat igen. När ni fyra blev kompisar. Lisa kan läka skador, Linda kan se in i framtiden och Mr. Sands visar sitt sanna mörka jag. Så himla konstigt, men vad kan vi göra? Ni måste inse att profetien är sann och vilka krafter ni fyra har. Hur ska vi kunna det? Jorvik är i fara, en bomb kommer sprängas. Jag tror ni har krafter att förhindra det. Det är ingen skola imorgon, så ni har tid att leta information om ödesryttarna och bomben ni nämner hela tiden. Före tävlingen. Du har rätt, men vi måste dela på oss. Jag sticker till ruinerna i skogen och undersöker de mystiska inskriptionerna. Där Lisa, du och Ann kan försöka ta reda på mer om Pine Hill. Jag tror det finns mer att hämta där. Alex kan skugga Mr. Sands och se vad han har för sig. Och så ringer vi varandra om vi får veta något om bomben. Jättebra plan. Vi sätter igång imorgon, Whitney. Bra. Jag ska se vad jag kan göra. Mr. Sands man har gett sig av, så jag kör er båda hem. Det är läggdags. Ni behöver vara utvilade imorgon. Nästa dag. Till morgonen. Här är det. Nu måste jag titta närmare på instruktionerna. Okej. Det är, nu är vi då hos Fripp. Eller ja. I Star Stable så är det här hos Fripp. Men... Vad fas? Jag ser instruktionerna tydligare om jag sitter där. Jaha. I'm so sorry. Okej, stopp. Men stopp. Vad söt han är när han backar. Hoppa. Fyra fläckar glimmar magiskt. Oj. Meteor fes du. Fripp! Hej! Linda, du är en av ödesryktarna. Fyra flickor som kommer att förändra framtiden. Ni och era hästar har blivit utvalda att skydda den här ön mot ondska. Lisa har förmågan att läka och ge liv. Du, Linda, kan se in i framtiden och förändra ödet. Alex och Ann har också krafter, men vilka det måste de själva komma fram till. Och det är inte riktigt redo än. Men om jag kan se in i framtiden, varför kan jag då inte se var bomben kommer att sprängas? Det kan du, om du bara anstränger dig. Tillräckligt mycket. Koncentrera dig. Okej, jag försöker. Jag försöker allt vad jag kan. Oj då. Wow, jag såg den. Den är inne i vattenverket på andra våningen, tror jag. Och nedräkningen har börjat. Vi klarade det. Mycket bra, Linda. Jag måste dit och desarmera bomben. Det är inte så långt härifrån. Jag kommer att hinna dit först, så det är inte lönt att ringa de andra. Oj, mycket förlåt. Nivå 5 färdig. Linda är ansvarig för skoltidningen. Hon har även en massa annat skolarbete och till på köpet ett antal tankspridda lärare. Nu är hon dessutom den enda som kan rädda Jorvik från att dränkas under miljontals liter vatten.
Joviks vattenverk förefaller öde och hon hinner inte fråga artigt. Hon om en tur måste göra sitt yttersta. En bomb sprängs snart som kommer att dränka allt Linda känner till. Och nedräkningen har börjat.